Så där är några exempel från tentor. Så för varje del vid varje anläggande yta, vad är komponenterna som ingår? Och rita Fillings diagram del för del. Så första exemplet från en tenta är att det sitter någon slags komponent här. Så sitter den fast i O. Så vad kallas den här delen? Pinled vid O. Så nästa exempel, det var bara en terminologifråga. Nästa exempel är, det hänger en bom här. Det sitter en krok som någonting kan hänga i. Dra en kraft efter. Och det sitter fast i ett rep som är fastsatt här uppe. Så vi ser att återigen, det här är en pinled. Så nu ska vi säga, försök frilägga den här bommen. Och rita ut krafterna från pinleden på bommen. Och det är inget moment i jämvikt. Så det var poängen här, var bara att du skulle rita ut krafterna x och y. Som de ritade här. Det spelar ingen roll vilket håll du ritar dem. Men det här hållet, det kommer, antagligen kommer du att trycka från pinleden på bommen för att hålla uppe den. Men det spelar ingen roll vilken håll du ritar kraften när du gör friläggningen. Bara du får med dem. Så tar du inte med både AX och AY så kommer du inte kunna lösa det här jämviktsproblemet sen. Men du behöver inte rita ut moment. Du skulle kunna rita ut det sen sluta till att det är noll. Men det är mycket bättre här att säga att okej, vi vet att det är friktionsfritt. Så vi ritar inte ut det till att börja med. Så här är friläggning av hela bommen. Och vi går inte igenom den utan jag fokuserar bara på den här delen. Sen för att lösa uppgiften måste man förstås göra hela friläggningen. Här kommer till exempel från en tenta med ett flygplan. Det drar en kraft. När man sätter igång propellen så är det en kraft T som drar uppåt. Däcket vid B är låst. Medan däcket vid A är inte låst. Så frilägg det här systemet. Så det vi fokuserar här var just att det här däcket är låst. Så jag kan uppbära en kraft utefter tangentiella planet. Medan den här kan inte göra det. Så det är bara en normal kraft. Det ska inte vara någon kraft utritad här. Eftersom det kan rotera fritt. Sen eftersom det här sitter fast så kommer det förstås att bli så att uppgiften handlar om när lättar det här däcket. Så att om man kör igång den här. Om det är tillräckligt mycket kraft T. Så kommer det kunna rotera runt däck B. Så att däck A lättar. Och det kan det bara göra eftersom det inte är någon. Det håller inte fast det på något sätt där nere. Och det blir bara den här rotationen kring däck B. Därför att det finns en friktionskraft här. Annars skulle förstås planet kunna glida iväg. Här är till exempel. Det här är en fjäder. En pendel som sitter fast i en fjäder. Så man drar först pendeln upp. Så sitter den fast och så släpper man. Och då får den här en fart. Så ska man räkna ut någonting om dynamiken i det här systemet. Som vi kommer att göra sen. När man ritar så här, det är inte så tydligt i sådana här uppgifter ibland ritat. Vad är det för slags upphängning här? Det ser först ut som den sitter fast. Men den kan inte sitta fast om jag ritat ut så här också. Så den måste vara upphängd på något sätt så den kan svänga, till exempel en pinled. För man antar att den är friktionsfri. Så här är ett exempel på en liknande som förut att det är en slags bom. Här är en lastbrygga. Där man dumpar saker här. Så har man en upphängd vid A som är inställd så att när det blir en viss kraft på den här. Så släpper den här repet så att den faller ner och dumpar ner det här materialet. Så nu kan vi frilägga upphängningen vid A. Gör man det så får man att återigen, det kan inte uppbära något moment runt den här upphängningen. Så tanken är att den kan röra sig fritt om den vill, men den hålls fast av repet. Här är ett annat exempel på en baklucka på en bil. Så den får rotera sig fritt kring O. Men den har ett stöd här som är från A till B. Så friläggningen blir så här. Den är lite trasslig. Men om vi bara fokuserar till exempel på O. Så ser vi att vi inte satt ut något moment där. Då väntar bara det jag vill fokusera på här. Ett annat exempel. Man drar två pulkor. Anna Olle och pulka. Och friläggningen ser ut så här. Det finns friktionskraft i det här fallet. Så vi ritar ut den och ritar ut alla andra krafterna här. Det är viktigt att det inte är någon kraft P som verkar på Annas pulka. Utan kraften P dras här och sen drar repet här. Så det finns ingen magisk verkan direkt från den här handen
till Annas pulka, utan det är bara genom det här repet. Därför är den här kraften precis horisontell här. Här är en balk som står lutad mot två väggar. Så den har två väggar här. Så står den lutad här friktionsfritt. Medan här är en kulled. Så får ledningen se ut så här. Det är inga moment som är friktionsfritt här. Det är inga moment här som är en kulled. Utan de här kan slås ut, de här två krafterna utöva moment kring till exempel den här punkten A. Men det är inga moment i den här punkten på grund av att det är friktionsfritt anliggande mot väggarna. En hylsa som sitter på en stång, den får åka upp och ner. Det är två fjädrar och i uppgiften så drar man hylsan ner, trycker ner den ena fjädern och släpper. Så ser man vad som händer. Tvånget är att den får inte röra sig sidled, det ser man från bilden. Ett klassiskt exempel på att man tar en blocknyckel, sätter den runt en mutter och trycker. Så man ska försöka få loss den, så den sitter fast och den börjar inte, till början med så snurrar den inte, utan man försöker få loss den. Så till början med ett jämviktsproblem innan det blir en dynamik. Och frågan är, frilägg här. Då ser man att krafterna från muttern på blocknyckeln ser ut så här. Och det tycker jag är lite överraskande. Och det är förstås en kraft här eftersom det är den kraften som gavs här. Medan muttern så är krafterna motkrafter till de här som är tvärtom riktade. Och det är det man tänker sig att när man drar så tänker man sig att muttern ska få precis den här rotationen som vi ser att de här krafterna kommer att kunna skapa när den väl kommer loss. Och här är den här hammaren som vi började med. Friläggningen ser ut så här. Man ser att vi har inte tillåtit något moment som utövas av klossen på hammaren. Därför att det inte håller fast på något sätt. Att den får rotera i princip fritt runt den här punkten. Därför sätter man inte ut något explicit moment där.